Det var lite roligare körning. Det är det, det är så man vill köra. Inte sitta ett jävla gyttjöl. Eller var det gnisslar? Försök att lägga innan hjulet här i, tror jag. Det var jävligt hårt uppe på här. Eller så får du ha fart. Ta lite fart.
lite fart bara. Backa lite och så prova att gå upp här. Det gjorde jag. Utanför den sten. Kör du? Nej, men ladda där nu. Ladda därifrån du står nu. Nej, kom igen. Det är ingen fara. Ladda! Ja, man ska inte göra mer än en veta än klara av.